Idag ska vi ha pressträff för Robin Hood The Musical. Vi ska låta hela världen veta att vi har världspremiär den 27 oktober 2019. De artister som är klara idag, det är Martin Almgren som Brother Tuck. Vi har Prins John, spelad av Patrik Martinsson. Och sen så har vi Joakim Nettequist som den brutale Little John. Ska man göra såna här grejer första gången så ska det vara med überproffs. Jag spelar Prins John, och du då? Du som spelar Prins John? Ja. Uh-huh. Du spelar gitarr? Ja. Joakim Nettequist, han är ju då Arn för mig. Så jag ska titta lite extra på han när vi börjar repa och försöka sno så mycket jag kan. Jag ser jättemycket fram emot att träffa Robin och Marion och resten av ensemblen också. Robin Hood och Marion kommer ju att spelas av